Hej och välkomna till vår nya studio här inomhus, Försnack Sirius, här på Studenternas uppe från VIP-rummet. Jag heter Martin Malmberg och med mig har jag min bror Joakim Malmberg. Hejsan, hejsan. Oerhört tacksamma att vi håller till inomhus idag, för det blåser snålt på Studenternas. Det var oerhört kallt på vägen in. Mm. Det blir långkalsonger på. För spelarna alltså. Ja, precis. Men nytt format då på studion, annars är mycket sig likt. Vi håller i lite intervjuer här idag. Vi kommer ha två gäster, Theodor Olsson och Amir Asrafshan från Östersund. Theodor känner ni ju till sen innan. Du kommer hålla lite koll på chatten. Absolut. Hjärtligt välkomna och skicka in frågor. Skicka in frågor i tid. Ofta får vi frågor liksom, när intervjupersonerna valsar ut härifrån studion, då hinner jag uppfatta dem här i chatten. Så skriv gärna frågor till gästerna i tid och tyck till om allt annat. Tippa gärna vad ni tror att det blir i matchen och snacka med varann. Och vi har ju den här sändningen för att liksom hålla liv i Sirius-familjen när vi inte kan vara här på plats på Studenternas tillsammans. Så heja rop i chatten. Mm. Ja, men Jocke, det har ju gått 2 veckor här nu igen. Vi är ju som vanligt rätt så övertända här inför matchen och i och med landslagsuppehåll, som var någon som sa, det borde förbjudas. Man har lite allsvensk abstinens. Vi har hunnit med också 3 matcher då sen vi hade försnacket senast. Falkenberg hemma och sen så hade vi Örebro borta och Norrköping hemma. Jag tänkte vi skulle börja lite i Örebro där ändå. Vi har ju tagit 6 poäng men en förlust då. Jag vet att du... Fokus hamnar ju ofta där, ja. Att man går runt och är bitter över det som inte går vägen istället för att bara mysa över den fantastiska insatsen mot Norrköping. Nej, Örebro var ju segt. Sirius var ju definitivt det bättre laget där då, och lyckas ändå inte riktigt få till varken en eller 3 poäng, men vi var ju värda allihopa. Och det har ju varit lite av en Örebro-hype som jag vet att du har stört dig på lite grann med, att det är kul att spela i Örebro och så vidare, tyckte du. Hur kan det vara det? Hur kan det vara det? De har ju tagit meriterande segrar på hemmaplan mot Malmö, Norrköping och då även mot Sirius, men spelmässigt har det ju inte sett så bra ut. De har ju blivit ett riktigt grisgäng med några få kvalitetsspelare som lyckas avgöra. Så det här att de skulle vara så på gång och ett succélag har ju varit i kvällspressen, och det har inte jag riktigt hållit med om, och det fick vi mycket riktigt se igår också. Örebro borta mot Falkenberg, som inte bara förlorade utan också blev utspelade i stora stunder mot Falkenberg som ligger tvärsist i serien. Så jag vet inte hur kul det är att spela i Örebro. Det är inte jag rätt person att svara på, men så kul kan det inte vara. Ja, nej, men och tabellen, jag vet att du har tittat på tabellen minst en gång om dagen under de här veckorna som det har varit uppehåll. Norrköping var ju desto trevligare, kanske vi ska säga också. Ja. Otrolig insats, och de yngre spelarna som kommer in imponerar ju oerhört mycket med Karlsson och Roche, tänker jag på det framförallt. Ja, men det är ju så att man får nypa sig i armen. Vad är det som händer när man sitter i Norrköping, ett av seriens erkänt svåraste bortalag, och som också vill vara spelförande, som backar hem och står liksom en mur framför straffområdet. Och Sirius gör det med liksom 19-åringar från egna akademin. Det är ju helt absurt egentligen. Det hade man aldrig kunnat gissa sig till inför den här säsongen. Nej, det är som du säger. Det är kul att läsa tabellen. Vi såg också, jag tror det var Diljen heter han, var på Dplay som la upp differensallsvenskan, hur det såg ut förra året då efter 22 omgångar jämfört med årets allsvenska. Och det är ju en lite annorlunda allsvenska ju, med dels en del kryss, men det finns, ja, vad ska man säga, toppen ser annorlunda ut i år. Men de som sticker ut, de lagen som har gjort bra resultat i år jämfört med förra, är just Östersund och Sirius. Östersund har 9 poäng mer än förra året efter 22 omgångar och Sirius har 16. Mm. Ja, det är ju fantastiskt. Och då är ju ändå känslan att Sirius skulle kunna haft mer. Jag tror att det är väl en 5-6 matcher där vi har tappat ledningar, många i slutet. Men när man ser den differenstabellen och har det i åtanke, så är det ju, man sitter och myser, och det är lätt att tänka vart hade vi kunnat vara, men det är också helt otroligt att vi har 16 poäng mer och att man är fortfarande lika nervös på ett sätt, men det är också skönt att slippa det här oron över den liksom absoluta bottenstriden. Ångesten när man tittar på Falkenberg och Örebro är ju påtaglig, och det är inte den typen av nervositet man sitter med den här säsongen. Du såg ändå hela matchen igår då.
Då har man abstinens. Ja, absolut. De är ju skyldiga mig 90 plus tillägg. De minuterna får jag aldrig tillbaks. Men målsättning där då. Vi har ju hugg på Europa, vare sig vi erkänner eller inte, så att säga. Det har ju varit lite, jag tyckte att det var en tydlig skillnad före matchen mot Norrköping och efter. Tyckte jag också var lite intressant. Det var nästan löjligväckande Rydströms intervju med Dplay innan matchen där, att han kommer de här flosklerna att vi tar en match i taget, och han pekar väldigt mycket, det viktigaste för oss är prestation och vi är ett lag i utveckling. Sen efter 3 poäng och fantastiskt spel, så var det både spelare och ledare som väldigt tydligt sa att nu går vi för Europa. Och det är man ju lite nyfiken på hur det kommuniceras. Vad hade man sagt innan matchen, att vinner vi den här då går vi för, eller var det direkt efter liksom snabb samling innan intervjuer som de hann säga att nu kommunicerar vi ut? Vi kollar med Theo då. Ja, nej, det vore spännande att höra hur de liksom, det är också ett mentalt spel att säga nu går vi för det. Ja, spännande. Östersund då idag. Jag antar att ni hemma i sofforna där har lite hemska minnen också från inbördesmöten, så att säga. Vi har ju spelat ganska många gånger mot Östersund i både Superettan och Allsvenskan nu då. Och vi har ju 9 förluster, 7 kryss och 4 vinster bara. Och en hel del storförluster här i senaste åren också. Även om det har hänt mycket. Vi har ju både 0-5 och 0-3 och 2-5 har vi förlorat med. Mycket vatten har runnit under broarna i Östersund sedan dess. Om det finns broar i Östersund, det vet jag inte. Jag har bara varit i Åre. Men utan att ha någon statistik så är känslan att Ken Sema och Saman Ghoddos låg väl bakom en del poäng i de där storförlusterna. Och de är ju long gone. Så det är ett helt annat lag nu. Så. Vad har vi senaste 3? Vann borta och det var väl något kryss förra året och sådär. Men det har ju varit lite av ett boogie team för Sirius. Det var skönt att bryta den trenden i somras borta. Men jag har för mig att Sirius aldrig har vunnit på Östersund hemma. Jag kan ha fel. Det är väl dags att bryta den trenden också. Men allt det här, gå för Europa. Också så här, Norrköping borta. Det här blir tufft. Sirius är ju som bäst när man tänker det här går aldrig. Nu har man lite den här obehagliga känslan. Så här, det här kanske man borde vinna ändå. Den är inte bra. Nej, du är lite orolig inför dagen. Ja, det är ju alltid för sig. Men just det här när man känner, när man liksom tycker att de borde. Jag hoppas att spelarna är bättre på att hantera såna tankar än vad man är här uppe. Men Östersund har ju förvandlats även under den här säsongen. Och har ju efter tränarbytet verkligen fått en effekt och varit väldigt svår att slå. Vi ska höra lite med tränaren inom kort. Det är lite som att Humle kan flyga. Jag fattar inte hur Östersund kan ha tagit så många poäng den här hösten. Dessutom sålt spelare. Ja, nu valde de ju att tacka nej till en försäljning på Isherwood där som ryktades att det var 5 miljoner på bordet. Och det fattar man inte heller hur de kan göra med de rapporter som kommer om ekonomin. Men nej, det är ju, han har imponerat den nya tränaren där med att lyckas på väldigt kort tid skapa ett svårslaget lag. Han har ju inte heller någon erfarenhet. Alltså det är en häftig utveckling han har fått loss på laget. Men jag tänkte kolla lite vad han har för målsättningar på längre sikt. Nu har han ju gjort om lite och satt ett ramstarkt försvar här. Men vad har han för tankar om liksom, hur ska de bygga en egen offensiv så småningom? Spännande. Silly season då har ju varit lite under det här uppehållet också. Tillbaks till Sirius. Som vi är mest intresserade av. Ja. Vad är lite rapport därifrån? Ja, nej men det händer ju grejer. Nu är det väl en spelare in som är officiell den här veckan, är Jakob Ortmark från Degerfors. Sen ryktas det om talangfulla mittbackar från Landskrona och sådär. Men det är väl ingen idé att spekulera för mycket i det innan klubben säger någonting. Även om media verkar tycka att det är klart. Vi har ingen inside på sånt tyvärr. Men Ortmark där och den här backen från Landskrona. Det skvallrar ju lite grann om vad Sirius står. Det har ju förändrats lite grann. Att det känns som att vi är väldigt attraktiva för den typen av spelare nu. Vilket känns oerhört kul och spännande. Och att man är så tidigt ute i lagbygget inför nästa år. Bestående känsla. Man går runt med en känsla av att Sirius gör väldigt många rätt just nu.
Och det är ju härligt. Du har fullt förtroende för den sportsliga ledningen. Tilliten får man ju säga är hög, och man tar ju hellre såna här lite okända kort för en själv som man aldrig hört talas om, som förhoppningsvis är välscoutade och unga och utvecklingsbara och sådär. Så det känns lovande. Mm. Jag tror vi gör så att vi välkomnar in vår första gäst som står och väntar. Välkommen Theodor Olsson. Tjena. Du är glad att vi står i värmen här. Du får hoppa in med den här. Ja, det här är skönt. Det är vi glada för. Men kul att se dig igen. Kom gärna nära micken så vi hörs ordentligt. Vi har ju pratat lite om våran abstinens här, och Jocke tittar på tabellen varje dag här i 2 veckor. Vad har du gjort under uppehållet? Har ni också suttit och myst efter Norrköping-matchen? Nej, du, vi har jobbat på faktiskt. Men lite grann handlar väl mysa efter en sån bra och rolig match. Men vi har fått jobba på med både träningar och HBTQ-certifiering och allt annat man gör som tränare, scouting och spelare. Och vi har tittat massor på fasta situationer. Och, ja, vi har jobbat på. Du sa att ni hade haft en intervju igår, så sa du som jag såg att ni hade haft en lite annorlunda inslag i teorin där, men om mental bit. Är det något du kan utveckla? Nej, men vi jobbar mycket med, vi försöker få spelarna att bli bättre, alltså på alla sätt. Utveckling har väl hört oss säga mängder med gånger, och vi försöker göra det till mer än bara snack. Så vi passar på att skicka med spelarna en uppgift nu under tiden de fick 3 dagars ledighet efter Norrköpingsmatchen då, i och med landslagsuppehållet. Så då har de fått läsa lite artiklar och skriva ner reflektioner på dem. Så att, det var väl det jag beskrev. Massor av tid och mycket träningar sa du också. Och alla spelar nästan i träning här i veckan. Stål och Sam var borta då. Ja. Hur är alla tillgängliga nu, eller är Stål? Stål och Sam är borta. Sen är Nahom också. Han är inte riktigt fit for fight än, men snart så. Men Jocke har en liten fråga där, vet jag. Vi pratade innan du kom här om målsättning och sådär. Ja, men det är också lite intressant att du pratar om mental träning nu. Jag noterade Norrköping borta att det var klassiska floskler i intervjuer med media innan matcher, och med en match i taget, och vi tittar på prestation. Och sen ganska tydligt efter matchen, fin insats och 3 poäng, att unisont både spelare och ledare pratade om att nu går vi före. Var det något ni hade bestämt innan, att tar vi 3 här så går vi före, eller var det något som kändes spontant? Jag tror nog att man blev så glad i stunden så det var bara något som... Du tar tillbaka det nu? Nej, det var inte jag som sa det, tror jag. Men, nej, men det passade väl jättebra. Alltså, jag vet inte, det kanske var planerat från den som ropade ut det. Men det var inget som vi liksom har suttit i möten om och diskuterat om hur vi ska hantera en vinst kontra förlust. Utan det var nog bara mer att det kan passa bra liksom, att sätta ett sånt tydligt mål. Alla har ju frågat efter det utåt, att vi inte haft någon målsättning och sådär. Men, ja, jag vet inte. Ja, men hur viktigt men, är det? Men jag vet inte, det förändrar inte så mycket. Vi vill vinna varje match, vi vill bli lite bättre varje gång. Och sen om vi kunde bestämma att vi går för Europa. Alltså nu, det är inte som att vi bestämt att nu kommer vi komma till Europa. Eller nej, att vi innan inte bestämt att vi inte kommer komma till Europa. Så att man önskar ju att man kunde bestämma. Men ja, så det förändrar liksom inget jobb i vardagen så där egentligen, utan det är väl mer bara att ja, vi ser någonting där och så att jobba mot. Liksom. Men att psykologin är stark inom idrott, det vet man ju. Och det är en jävla skillnad att säga att vi tittar inte på tabellen och säga att nu gör vi det när man kommer till ett läge. Jag sa innan här att det är jobbig känsla inför den här matchen i att vissa matcher Norrköping borta tänker man att det här blir tufft och svårt. Smyger sig på en liten känsla att det här borde vi kanske ta en sån här dag. Och det sa jag att spelarna förhoppningsvis är bättre på att hantera sådana tankar än jag, men där är det ändå en skillnad i att säga att vi går för Europa och vi tittar på prestation. Du förstår vad jag förstår att det kan kännas som en skillnad, men jag tror egentligen, jag vet inte, men jag tror inte att det förändras så mycket om jag ska vara helt... Jag kan inte svara för alla, men för mig så förändrar det inte så mycket, och jag tror inte att spelarna tänker att det kommer att vara en lätt match, för att Östersund är ett av Sveriges formstarkaste lag liksom. Så att även om de förlorade sist, så de har väl någon indisk sekt jobbar med sånt också, man vet aldrig vad som kommer hända, så. Nej, men jag tror inte att spelarna kommer liksom ta lätt på den här uppgiften, då har vi misslyckats rejält kan jag säga. Nej, men det är Vad säger vi om vi kommer in på Östersund där, och vad de har gjort lite av en förvandling ju sen vi var där uppe sist, och de har bytt tränare som sagt och blivit väldigt svårslagna. Vad är liksom analysen av deras andra
del av säsongen nu? Ja, men analysen är att de spelar mer försvarsspel nu än vad de gjorde innan. Både sett till liksom tid i matcher, men också kanske att de lägger mer vikt vid det. För att de spelar mycket försvarsspel i sina matcher, får löpa mycket mer. De har höjt liksom sina siffror i antal löpmeter och sen de bytte tränare. Och det är väl ofta kanske en sån effekt att tränarbyte ger. Men det här verkar ha hållit i sig ett tag. Liksom, och de lägger mycket fokus på sitt försvarsspel och är väldigt starka i det. Tillsammans med att de har väldigt skickliga spelare offensivt, vilket man lätt glömmer. Men det är ett väldigt bra fotbollslag de har. Mm. Sist mot AIK så saknar de en försvarsspelare. Och på pappret så ställer de upp 3-4-3. Men kanske då egentligen femback då i vissa delar av matchen. Men vad... Har du kollat nu hur de startar? Nej, men det var nog bara på pappret. Ja. För att sen var det mycket fyra. Har du sett deras uppställning? Ja, nu har de ställt upp det som en fyra också. Ja. Men jag tror att det är alltid det där med formationer och så. Att de har mycket markeringsinslag i deras spel. Och de kommer nog se ut som en både fem och kanske sexbackslinje ibland också. Om vi får matchen dit vi vill. Mm, vi förväntar oss, det jag och Jocke förstås, att det ska se ut som det brukar. men är det något särskilt som ni har lagt fokus på? Några detaljer i just eftersom det är Östersund? Och gärna då inte den här flosken att vi inte anpassar oss och så. Utan att, finns det någon liksom detalj? Vi har jobbat med pressspelet och att vi vill försöka pressa högt. Som vanligt. Startelva kanske. Ja, hur ser startelvan ut? Vi startar med Lukas i mål. Så har vi en backlinje med Johan, Tim, Hjalmar och Acke. Och sen har vi på mitten Adam, Jamie, Elias. Och så har vi Steffo, Mo och Sugg. Just det, vi fick en fråga här i chatten såklart, undrar över Kalle Larsson. Lite in och ut i startelva och också beroende nu på spelare. Om fansen får välja skulle väl Kalle Larsson alltid vara med. Mest bara av nostalgiska skäl kanske. Men vad får ni ut med Johan på planen? Vi hoppas få ut väldigt liksom hängivet jobb och ett 100% engagemang och en spelare som är väldigt jobbig att möta och ta sig förbi och runt. Tillsammans med att han är väldigt duktig offensivt att skapa yta och kunna ta den på ett bra sätt. Snyggt. Härligt. Snabbt om Ortmark. Nyförvärv, vad kan du säga? Jag kan säga att det är en central mittfältare som är väldigt duktig i det offensiva spelet tillsammans med att han jobba hårt för laget, men han har ofta mycket löpmeter i sina matcher och täcker mycket yta. Snyggt. Vi hade någon fråga här om konstigt att du ska få den frågan. Har Rydström hittat något ställe att bo på i Uppsala än? Har vi fått in här. Har inte du någon säng över så kan ni bara jobba jämt. Alltså det är ju både jag och så är det två akademitränare som bor på kantorn, så jag har sagt att det finns en soffa ledig för honom. Men han har inte nappat än. Så vi får se. Det är ju en familj som ska in också kanske. Men ja, det är bra, då vet vi att det om det krisar så. Absolut. Så står det öppet. Ja, det är bra. Ja, men bra. Stort tack för att du kom hit. Ja, tack. Lycka till idag. Tack. Kör hårt. Tack. Härligt. Ja, Theodor är alltid klok och trevlig. Nu hörde han här. Han får smitta iväg. Men hur stor del har han i Sirius framgångar i år? Rydström får ju mycket rubriker förstås, men hur stor del har Theodor? Alltså, nu har ju vi fått äran att prata med Värvat och prata med Henke och Theodor här under hela säsongen. De känns ju väldigt samspelta. Henrik är ju ofta väldigt mycket cred till Theodor. Jag såg också i veckan, de har gömt sitt innehåll bakom betalväggar nu, men podcasten och videocasten, eller vad man kallar det, 352, hade båda som gäster i veckan. Min känsla är att han har ju växt in i det här otroligt bra. Börjar ju också få lite då mer media, att man inser att de jobbar väldigt bra som team, Henrik och Theodor. Men vilken tillgång. Snacka om oprövat kort. Och det är klart att när det ser ut som det gör och de är två tränare med uppbackade av Ola då i sportslig ledning, så gör de ju ett otroligt jobb. Och där är ju han en stor del för mig. Får väl anta och gissa. Bra. Dagens matchvärd är Excite, som då jobbar med data som vi brukar säga. Excite erbjuder helhetslösningar inom området IT-infrastruktur, och jag har faktiskt börjat jobba med Excite på mitt andra jobb
om vi ska kalla det så, på C2 Safety, så har vi anlitat Excite för att hantera hela vår liksom, IT-plattform. Funkar väldigt bra. Daniel Lindgren och company där gör ett bra jobb. Snyggt. Stötta alla våra matchvärdar. Ja, det är snyggt viktigt att de håller i här under denna svåra säsong. Men vi hoppar vidare till nästa gäst som är Östersunds tränare Amir Asrafshan. Välkommen. Får smita in här tror jag. Så backar jag undan lite. Tjena, här. Ger en sån knytnäve. Du får stå i mitten här. Tjena, har en Martin. Mikrofon till dig. Jag har ganska högt upp den här, va? Så där funkar den jättebra. Den tar upp ganska brett. Bra. Gör så där så kommer jag lösa det. Välkommen till studenternas då. Ni har ju en stark form här, framförallt andra halvan och sen du kom in i laget. Mm. Vad säger du om Östersunds säsong så här långt? Nej, men det är som för alla andra. Det är en tuff säsong generellt, privat och ja, vad ska kalla det för samhället. Så det har väl även syns på fotbollsplanen och i serien. Men jag tycker grabbarna har verkligen jobbat stenhårt som kollektiv men också individuellt för att ta det jobbet som krävs i en sån här situation, och jag tycker verkligen att de har tagit sig an det på ett bra sätt. Mm. Nu har det varit lite uppehåll, är det något särskilt ni har liksom fokuserat på under uppehållet? Nej, vi har inte hunnit egentligen det. Du vet ju det, det har varit väldigt tajt schema och man får ha lite ledighet också. Vi hade några borta på landslagsuppdrag så att man hinner egentligen inte så mycket, fast det på schemat ser ut som att man har många dagar från match till match. Men visserligen har vi hunnit jobba lite grann och så att vi kan prata om lite andra grejer. Mm. Sista matchen där innan uppehållet så blev det förlust mot AIK. På pappret ställde upp med tre back, kanske var fem då med wingbacks egentligen i vissa lägen. Men vad säger du om den matchen och är det något som ni, eller vad tar ni med er därifrån för lärdom? Nej, men vi... Det var faktiskt en bra match av grabbarna. Jag tycker att sett till hur vi agerade under matchen och över 90 minuter så var det nog vår bästa match i år tillsammans med Elfsborg. Så att även om vi förlorade på resultattavlan så tog vi väldigt stora kliv som kollektiv taktiskt, men också i hur vi tar oss an olika typer av utmaningar som då i det här fallet var ett riktigt bra AIK. Mm. Vad har du för tankar med dagens motstånd Sirius då? Sirius har gjort en bra säsong där man har haft en bra drill, verkligen som jag sagt, tagit vara på coronauppehållet där och tränat in struktur i sitt offensiva spel. Man kan se tydliga mönster och som fungerar såklart. Sen har man också jobbat väldigt mycket med pressen även där med strukturer, och det tycker jag syns att man har lagt ner tid och det ser bra ut. Jocke, du hade någon tanke kring försvarsspelet? Eller? Ja, nej, men du har ju fått en otrolig utveckling på laget sen du kom in. Det är ju verkligen en scenförändring om man tittar första halvan och så nu de senaste matcherna med dig vid rodet. Men det har ju också, alltså, de senaste åren har Östersund gjort sig kända för att vara ett lag som aldrig tummar på det här, att vara spelförande och så. Känns det lite grann som att du har fokat på i första hand sätta en defensiv från början? Vad har du för tankar med att liksom framåt, för det blir naturligt snabbt lösa ett problem, vi förlorar matcher, sätta en defensiv, men hur, om du får tänka fritt framåt, hur skulle du vilja spela fotboll? Nej. Är det här din typ av spel? Eller nej, jag jobbar väldigt mycket med att utveckla spelet så att spelarna blir taktiskt flexibla och anpassar sig hela tiden efter situationer som uppstår. Sen när man pratar om de sakerna så kommer ju varje match ha ett eget liv, och ibland handlar det om att man kanske har 60% av bollinnehavet. Ibland kanske det är lite lägre i procent, men målet med vårat fotbollsspelande, med de spelarna vi har, är ju faktiskt att det ska gå framåt, och även om vi har hög possession så ska bollen framåt, och det är det vi har jobbat med offensivt, att alla ska ha i ryggmärgen från målvakt till mittbackar ända fram, att det ska vara framåtlutat. Tittar man på en liten detalj med våra mittbackar till exempel som vi har jobbat väldigt mycket med, om man pratar offensivt och börjar bakifrån, så alla är väldigt framåtlutade, alla tar fram bollen, alla ställer frågan, och det är första steget i det offensiva spelet att alla förstår att fotboll är först och främst vertikalt, sen kan man använda det horisontella spelet och diagonala spelet för att ta sig framåt, men först och främst är det vertikalt, och då har vi jobbat väldigt mycket med det. Och sen har vi såklart också jobbat med grunden i försvarsspelet, att alla måste jobba, det finns inte någon som kan lata sig, det är bara Messi i världen som kanske kan gå, men nu fick vi se att det var tufft nu mot Bayern, men
det går inte att man latar sig på en fotbollsplan, för att det finns 11 andra duktiga spelare som kommer ta vara på den ytan eller tiden som uppstår. Så alla har lagt manken till och folk jobbar jättehårt i försvarsspelet oavsett hur skicklig och talangfull man är med bollen. Men samma sak åt andra hållet, oavsett hur bra försvar eller hur bra man är utan boll, så har man tagit verkligen med kliven att men jag ska ta fram bollen. Jag ska vara vertikal i mitt sätt att tänka. Ja, det är jävla fart i omställningarna har man ju sett i några matcher. Så det, jag hoppas att det är samma sak när vi har bollen, inte bara i omställningen, att det är också framåtlutat och att man tar fram bollen varje gång och verkligen tar yta för yta. Så det är väl det som är tankesättet och första steget i vårt sätt. Just det. Snyggt, tack så mycket för den utläggningen. Startelvan tänkte jag höra, så får Jocke hålla koll om det kommer någon fråga från tittarna. Men hur startar ni idag? Vi startar med Andrew Mills i målet. Två målvakter som är Emma sjuka. Så vi har ingen naturlig reservmålvakt, utan det får bli en spelare som får hoppa in ifall det händer något. Hoppas inte att det händer något. Och gör det, då tar vi an den utmaningen. Sen jobbar vi med Noah högerback, Erik Thomas i Ishod vänster mittback och Kalpi till vänster. Isak, Charlie centralt från höger, Felix, Ludde, Tia och till vänster Nebio Perry och sen längst fram Blair. Just det, ni har ju testa tredje målvakten här i en cupmatch i veckan, och hur mycket påverkar det? Det är ju också lagkapten som är den första målvakt som är borta. Det har inte undgått någon att Ali har gjort en fantastisk säsong och en riktigt duktig spelare, men också att han är väldigt viktig för gruppen. Men vi har skapat en miljö och en familj där det alla är viktiga för oss, oavsett om man spelar eller inte spelar. Och Andrew Mills har en jätteduktig målvakt som fått konkurrera med en ännu bättre målvakt under året, och nu uppstår en chans som gör att han får stå, vilket jag verkligen unnar honom och önskat honom. Så det är jätteroligt för Andrew, och det är såklart tråkigt att vi har målvakter som inte kan vara med idag, men vi fokuserar på dem som är här och unnar dem en bra match. Yes. Har vi några frågor? Var bor du helst? Fick vi innan. Jag vet inte riktigt hur vi ska tolka den. Danderyd eller Östersund? Jag tror faktiskt Östersund. Alltså det, jag mår bra där. Det är en fin stad. Ja. Vi ska släppa ner dig till laget. Stort tack för att du kom hit. Det blir spännande att följa din framfart vidare. Ja. Tack så mycket. Tack själva. Tack. Ha det gott. Ha det bra. Ja, vi ska börja runda av, men det var väldigt intressant och bra uttömmande svar. Verkligen, mycket taktik vi får ut i intervjuerna i den här studien. Jag tycker det är väldigt spännande. Hoppas att ni också känner att det är givande. Man får verkligen en inblick i hur tränarna tänker inför matchen, och det blir spännande idag. Vi pratar om ett offensivt starkt Sirius och ett defensivt starkt Östersund, så det blir ju blir en utmaning kan man säga. Men någon bollinnehav får de inte idag, Östersund inte. Det är om man ville det. Ett riktigt avbräck ju förstås med Keita, men samtidigt är det ju, om man liksom är lite nervös som vi brukar kunna vara, så är det ju också obehagligt med att vi har ju haft sett andra Helsingborgs målvakt där den unga fick ett genombrott så att säga mot Sirius förra året och sådär, så man skulle inte förvåna mig om han drar en baksida målvakten här på uppvärmningen och sen kliver in en utespelare och spikar igen och gör en otrolig match. Landslag direkt. Ständigt oroliga. Vem har vi där? Ishewood visar sig vara helt galen. Det är såklart ett avbräck som jag hoppas vi kan nyttja. Mycket skott utifrån. Men vi ska börja runda av som sagt. Försnacket tillbaks inför AIK-matchen. Torsdag 29, då är jag bortrest, men du har ju lovat att kliva in där. Jag spelar faktiskt paddel med Ian och Oskar Zettergren i veckan. Ja, de har ju båda varit bisittare här. Och de verkar ju sugna, men de hävdar ju att Kim Skoglund verkar vara den som är mest ivrig. Det är lite som för Sirius nu. Det har svängt här. Från början ringde vi och tjatade på dem. Nu ringer de oss och vill in. Tredje nu om vem som... Jag vill hålla dem lite på halster, men det är kul att alla är heta och många vill till försnack Sirius just nu. Mm. Unga utvecklingsbara bisittare, det gillar vi att ha här i studion. Ja, det blir spännande, men då hoppas vi att ni är tillbaks. Vi ska också tacka Martin Sirén och Affe som har gjort ett heroiskt jobb här med att flytta upp studion hit också när Christian Pelving har varit iväg på annat idag. Så hoppas att allt har funkat bra. Stort tack för att ni har tittat, så ses vi igen. Hey, see you.